så hade jag gått in och skulle spela någon ballader eller sånt så hade det gått gärnt och jag tänkte på jag må bara inte första gången vi var på sjukhus så klarte jag också att hålla tårarna tillbaka och då måste jag vara hemma för det sista de kanske trenger är ju att vi kommer in och är triste så vi måste komma in och vara och försöka uppmuntra då. Så då gäller det att välja de sångerna som är lite upplyftande och lite gott humör och rätt sätt bara komma in och vara en annorlunda stämning I vardagen. Barnavdelingene så ønsker vi å synge for så mange barn som mulig. Sånn at det ikke lett å vite hvem som syk og hvem som søsken alltid og sånne ting. Så det var jo en jente her I dag, Ingrid tror jeg hun het, 2 år gammel, som satt I en stol og bare begynte å danse, rett og slett, til musikken. Og jeg tror ikke hun gammel nok. Til å kjenne igjen, eller forstå, eller vite hvem jeg eller hørt sangene før. Det var bare en ekte, ren musikkglede. Og da sier det også litt til oss da, at det var betydningsfullt. Et lite øyeblikk I hvert fall, at vi var der. At vi fikk hilse på det.